Sumal, först och främst varmt välkommen till HIF. Tack så mycket, tack. Hur känns det att sitta här som HIF-spelare? Det känns jättebra. Det känns stort att vara här och se fram emot allt som ska komma. Det är knappast första gången du är på Olympia, du har en story. Med HIF som sträcker sig långt tillbaka, vi har hört att du var här på fotbollsskola när du var liten. Kan du berätta lite om relationen du har till HIF? Ja, relationen, det är väl först och främst motståndare förra året, om man sträcker sig så kort tid. Och annars har jag, som du sa, börjat på knattskola egentligen i HIF. Och uppväxt här i staden, så det är klart man har en relation till klubben när man är från staden. Och det tror jag alla helsingborgare har egentligen, en relation till klubben. Antingen hat eller kärlek, så, eller något i mitt emellan. Kan du berätta lite om din fotbollsbakgrund och din resa hit? Började som vi sa knattefotboll i Helsingborg, HIF, och sen har den gått vidare i diverse småklubbar i Helsingborg. Och senast i Landskrona. Och nu har du gått hit, så det känns jättebra. Du gjorde succé i Landskrona Boys under förra säsongen. Kan du berätta lite hur det känns för egen del? Det känns bra. Kändes som en bra säsong för egen del. Och egentligen var det synd att jag fick en skada som höll mig borta ett tag. Och ett bakslag också som höll mig borta ett längre tag än vad jag ville. Annars kändes det som att det kunde bära riktigt långt med laget. Men nu blev det inte så, och det är väl en del av spelet och en del av historien också. Men det känns riktigt, riktigt bra att vara här, och kanske ett bevis också på att man gjort någonting bra när en klubb som Helsingborg signade. Vad har du för personliga mål och målsättningar med din tid här? Som alla egentligen, utvecklas, bli bättre på och utanför plan. Vinna matcher såklart, spela bra. Jag skiljer väl inte mig så jättemycket från andra fotbollsspelare. Alla vill samma, men man får jobba hårt för att lyckas och ta sina chanser när de kommer på planen. Vad skulle du säga är dina egenskaper? Hur är du utanför planen om vi går bort utanför de kritade linjerna? Det är olika. Humörkille. Nej, jag är ganska glad. Glad och säga att jag är rolig själv, men det är ju andra som får bedöma det kanske. Men glad, lugn. Inte social, men glad och lugn. Vad skulle du säga är dina största styrkor på planen? Det är väl fotboll, det är så härligt. Det är betraktarens ögon egentligen. Alla tycker väl olika, och alla får tycka olika. Så, men nu frågar du mig, så jag tycker jag är en spelskicklig fotbollsspelare, passningsskicklig, och gillar att bryta linjer med passningar framåt. Så sen är det upp till andra vad de tycker om mig. Jag är säker på att våra supportrar längtar till att få se dig spela i den rödblåa tröjan här ute på Olympia. Vad har du att säga till dem? Det är som alltid. Man älskar fans. Alla fotbollsspelare älskar fans, älskar support. Och jag är helt säker på att det kommer fortsätta vara en fantastisk stämning på Olympia som det har varit genom åren egentligen. Så det ska bli kul.